Tja, Max Nyman, och välkomna till ett nytt My Life in Minecraft. Klockan är 7 på morgonen och jag har varit uppe hela natten. Och jag vet inte om man kan se det faktiskt. Men jag har webcam igång. Och det betyder att gräva mer i gruvan eller hitta grottor eller så vidare vann helt enkelt. Det var ungefär 2/3 som röstade på detta. Så nu sitter jag här mitt i natten. Det är jättemörkt ute. Jag har ganska mycket ljus på mig för att faktiskt kunna greenscreena ut mig själv. Men förutom det så är det ganska mörkt och ganska läskigt. Så jag hoppas att någonting kommer hända. Och det var någon som skrev, om vi drar igång här, att jag har missat ett mineshaft här uppe någonstans. Så jag ska gå och kolla in det också och faktiskt se om vi kan få lite action. Här helt enkelt. Och det är där, exakt. Så dit ska vi upp. Dit ska vi upp och fixa till. Men förutom det var det också någon som skrev att blacksmithen inte har någon dörr, och det är väldigt rätt. Jag fick det också tillsagt till mig av en kompis, och jag kollade upp det, för jag var helt säker på att den hade en dörr, och det visade sig vara fel. Så de har definitivt inte en dörr, och därför måste vi ha alltså ljus ovanför dörren helt enkelt. Så ja, det är bara en ingång. Den har ingen dörr. Det är bara en ingång liksom. Så, vi kommer behöva fixa en del på kyrkan. Men, denna gången kommer det vara vårt uppdrag idag kommer precis bara vara att vara i gruvan. Så det är knappt ett uppdrag, skulle jag säga. Vi behöver bara ta och skaffa viktiga mineraler. Så att vårt mål är precis bara att skaffa viktiga mineraler. Det är allt. Och med det också ha webcam för att försöka få saker att se lite roligare ut än vad det faktiskt är. Okej. Så, hur många av er gillar den där upbeat-musiken som jag hittade till? Det var jättefin, eller hur? Men, vad? Hur tror jag ens? Okej, tack så mycket. Jag har helt fullt inventory, men jag har med mig trä. Så, jag tänker röra den här spindeln och sen är det en spindelspawner uppe, antagligen. Jag borde bygga en workbench, bygga en kista och bara lägga av med alla saker först i början. Innan någonting händer med mina saker som inte är trevligt. Jag lägger av sten först. Diamant. Jag vill lägga av. Varför inte bara lägga av allting? Då förlorar vi ingenting som vi redan har fått. Liksom. Så nu är det som att vi resetar från noll igen. Så där. Om vi behöver en ny yxa. Kanske behöver en ny yxa alltså. Eller jag menar svärd. Ni måste bli van med att jag säger fel på typ allting. För att jag ser ofta i kommentarerna att folk liksom klagar att jag säger fel på allting. Att jag säger grotta istället för att säga eller vad var det? Jag säger gruva istället för att säga grotta. Och lite såna här grejer. Och jag vet att jag vet inte att jag säger fel, men jag vet att jag brukar säga fel. Så ursäkta för alla gånger jag har sagt fel. Ja, inte riktigt, för mig gör det inte så jävla mycket. Jag ursäkta till alla er som faktiskt stör sig på att jag säger fel. Kommer vi rakt in i det ställe nu. Det ser lugnt ut. Det ser faktiskt ganska lugnt ut. Okej. Då fortsätter vi bara inåt. Järn. Det var någon som skrev att järnfarmen tar jättelång tid. Men ändå så tar du inte järnen som är här liksom. För att det tar så lång tid. Och men det är bara för att jag kan med järnfarmen så alltså jag har inte någonting emot att låta en dator stå på i några timmar liksom för att få lite järn eller att få massa järn rätt sagt. Och då känns det onödigt att slösa tid, min manuella tid att ta och hugga sten. Det här är ett sånt här ställe. Och jag kan höra dem krypa. Jag har extra högt djur också.
Och här kommer de. Men fan alltså. Jag träffade en från milas avstånd. Alltså det var ju... Jag var verkligen 1000 mil ifrån. Oh. Var det någonting som precis löste igenom det? Oh, jag märkte nu har jag inte shaders på. Men jag tror inte... Jag vet inte om jag borde ha det här. Jag hade inte det sist, så... Okej, så vi är fria från den här. Den gick väldigt lätt faktiskt. Jag trodde jag skulle dö där i princip direkt. Det var någon som skrev också att om jag äter maten och den... Alltså, att bröd tar två köttbitar. Och ifall jag äter det när jag bara har typ en köttbit kvar så slösar jag mat. Och jag tror inte det är så. För att det finns någonting som heter typ saturation på maten som, gör, som väljer liksom hur lång tid det tar för en att förlora mat. Och jag vet att jag tror det är pork shop som okej, okay, så ett nytt svärd. Ett nytt svärd, vad bra har jag, just det. Nej, jag tror det var pork shop som hade bäst saturation, det vill säga att du klarar det längst om du är mätt på kött i princip. Och om du till exempel, nu är jag inte säker på att det är så, men jag tror det är så att om du äter när du redan har i princip fullt så hamnar de andra delarna av maten som saturation istället. Jag vet inte, jag kommer inte ihåg om det heter saturation faktiskt, men jag tror de hamnar som det istället så att du inte blir hungrig lika lätt efter den första eller sista delen. Men att resten sen går likadant. Jag är inte helt säker på det, men jag tror det var någonting sånt. Det känns som att det hade varit vettigt. Jag vill kolla i den. Jag vet att ni exalterar och kollar i den. Jag kommer kolla i den. Jag vill bara kolla åt det här hållet först och se bara så att det är säkert. Här känns det som att det är en till sån här grej. Vi står lite längre ifrån och går bort här. Nej, ingen mer. Och det alltid var ingen match alls. Det var inte... Vad fan? F råkar jag trycka på. Fan. Åh oh, gud. Dö inte snälla. Där var jag tvungen att äta det sista. För att annars hade inte jag hillat upp mitt mat här. Jag råkade trycka på F så det bytte svärdet. Och så försökte jag scrolla svärdet. Men det låg i den rutan som man inte kunde scrolla. Skitsamma. Ni såg vad som hände. Spanade någon alltså från den här ändå? Eller var det en som satt i hörnet? Jag tror den satt i taket där någonstans. Jag tror inte den spanade från den här. Jag tror inte den kan spana nu. Jag hör ju en massa spindlar och grejer, men... Åh, guldäpple! Massa facklor. Spår allting. Det tar allt där. Åh, vänta! Rödbetsfrön. Undrar om vi har såna. Okej, okay, let's go. Mycket grejer! Mycket grejer där borta. Vänta. Vad fan var det som slog mig där? Genom väggen, ja. Oh. Och det ser ut som det är en zombie som står i mitten och har två armar liksom vid sidan. Varför kan de ens gå genom väggen alltså? Och sen ni, eran tur. Varsågod, smaka svärd lite grann. Åh, såna spindlar igen. Alltså, de kan inte ge sig. Åh, gud. Jag vill alltid ha full mat här, by the way. Jag bryr mig inte om det är en halv kvar. Jag vill ha full mat här. Här också. Okej,
Vi drar här istället. Det här känns som en bättre väg. Oh, mycket bättre väg. Oh, mycket bättre väg. Jävlar, här är ju helt tomt rum liksom. Vi kan ju bara vara här och chilla, ta det lugnt och äta massa äpplen och ännu mer rödbetsgrejer. Två stycken guldäpplen. Shit, det går ju bra. Och ännu mer. Holy shit, det här var ett bra ställe. Alla ni som såg att det var ett mineshaft här, ni är grymma. Ännu mer guldäpplen och ännu mer mat och allting som finns i världen. Finns i den här världen. Järn och grejer också. Jag känner att jag nästan haft lite för tur här nu, så det känns som att snart kommer domedagen liksom, när man säger. Hur, alltså, hur stort kan det vara? Lava. Tänk om det var liksom ett stronghold här också. Jävlar, vad tur jag skulle haft då. Oj, nu har du tur att jag fick mer facklor. Ingen till kista, fan. Fast det, alltså, det hade varit hur tur som helst utan till kista. Nej, häxa. Nej, häxa. Jag är inte mat. Okej, där var... Läskigt. Häxorna är typ det jobbigaste för att de måste ha en jävla potions. Det här var en jävla lång gång. Så. Har jag varit där eller? Nej. Här är sånt här rum. Vad var de här rummen gjorde? Jag vet ihåg. Jag gjorde de ens någonting? Jag vet inte. Fladdermus skadade ingenting. Jag är helt vilse nu har jag märkt. Jag kommer definitivt inte ihåg vad min väg var. Fan vad mycket gånger. Okej. Det är väldigt weird. Hade inte jag mer facklor än så? Nope, men jag fick kol och jag har trä. Så kan jag göra lite mer facklor. Okej, så här gick jag tillbaks. Här har jag inte gått in. Åh nej, här kunde det ha varit en minecart kanske. Att de blivit översvämmade. Det finns ju inga monster någonstans. Vi går hit först. Ta bort det här stället. Nope, ingenting speciellt där. Här nere kanske var någonting. Ännu mer ställen. Vi har sådär så länge. Så när det försvinner så kan vi gå ner dit. Här har vi ett fint litet rum. Jag vet, jättefint litet rum. Med vatten i. Som rinner från taket. En till så här korsning. När ska de här jäkla korsningarna få nog? Det där var nog, va? Oh! Till vagn! Holy shit. Alltså det verkar inte vara jättebra grejer vi hittar de där vagnarna. Men alltså de kan aldrig vara dåliga eller? Det har aldrig varit heller. Jag ska ta vagnar alldeles strax, det är lugnt. Jag vill bara se vad som finns. Det som finns är ingenting. Det är hur stort som helst i alla fall. Jag tror jag har utforskat en sån här... En enda annan gång.
Och då har jag inte för mig det var så stort. Jag har för mig det var liksom... Jag vet inte hur stort det var faktiskt. Men jag har för mig det var 2-3 vagnar kanske. Det här var tomt så här. Uppåt kom typ. Diamanter. Nameplate. Oh. Alltså jag får ju rail i det här. Det är ju, jag borde typ ta railen som ligger på marken också. Varför gör jag... Nu när jag väl tänker efter. Varför gör jag inte det? Det är ju dumt. Det får jag ju börja göra. Jag kan ju säkert hitta ett par stacks här i alla fall. Sen. Fast det är lite som att... som det andra att jag skulle lika gärna kunna ta... järnet också liksom. Men jag har en järnfarm så behövs inte. Det är ju lite samma sak som att jag ska ta spår. För jag har en järnfarm, det behövs inte liksom. Till sånt där rum. Shit. Oh, grymt. Okej, vi behöver ta ut det här först. Men det verkar som vi tar det här hållet sett. Nästan. Nej, okej. Det, vi måste bara dit snabbt. Spindle, you're dead to me. Det här jävla stället, alltså, jag hatar det. Aj, aj, jag visste det. Aj, fan, ta dig jävla spindeljävel. Alltså. Står jag 3 mil ifrån så fungerar det inte. Står jag 1 mil ifrån så fungerar det inte. Står jag 1 meter ifrån fungerar det inte. Ser jag inte en spindel och fungerar ändå inte. Men det, jag så, ja. Jag vet inte, jag tror jag förbättrades lite sen sist. Alltså. För det sista jag kommer ihåg när jag tog en sån här själv. Eller jag tog den inte ens själv. Då var det världens problem att ens ta en sån här överhuvudtaget. Alltså det var, vi tog timmar på oss att försöka få ta den här liksom. Du försöker döda alla spindlar innan man tar den liksom. Det är ingen bra idé jag har lärt mig. Så nu är det bara buss på en till nameplate, hur gött som helst. Jag har en till sån, vi har lite lapis lazuli, det är alltid gött också. Ja, det gör inte så jävla stor skillnad. Fick vi mer? Nej, vi fick inte mer facklor, men vi kan skapa fler facklor. Vi kan ta allt det kolet faktiskt, jag har väldigt mycket annat kol. Vi behöver fackla mer än vad vi behöver kol. Här var ingenting. Shit, jag tror vi nästan börjar bli klara här. Vi kanske till och med borde någon gång bygga en farm på det här. Eller vad behöver man spindla till? Vi behöver till att göra rötet... vad heter det? Spindelögon får man dem. Vad är det mer man får? Det är inte så mycket mer, va? Där var det jag gick. Här var där det var en återvändsgränd. Men det är massor spår här så vi kan ta dem. Så där. Härligt. Här var det jag kom från. Okay, jag kanske kommer ihåg någorlunda bara. Den fyllde 2,5 för att säga. Tror jag. Om jag inte så fel. Hit. Har vi inte gått än. Här är en zombiejävel. Han vill dö. Det sa han till mig innan. Här känns som att det är någonting. Fast ändå inte. Jo, okej. Fast den här vägen är han. Ah, okej. Oh, okej. Okay. De ledde ihop i varandra, men det såg man inte bara för att det var separat förut. Och här är det antagligen ingenting då. Såna här ställen hatar jag. Alltså det är så kort, så litet utrymme liksom. Får man inte riktigt plats och så... Jag vet inte, det blir konstigt.
inget. Den hårda sanningen är att det fanns inget i slutet av vägen. Nu försöker vi dra tillbaka. Jag tror det här var tillbaka. Här ner har vi en väg. Så att jag ska gå ner där. Vi bygger en väg upp hit då. Wow. Är det här liksom ett sign att jag ska gå ner en våning? Jep. Ingen minecart. Här in ser det ut att vara en väg. Jag gillar inte den här och så att jag tänker ta och täppa igen den här vad jag än gör innan. Där borta var det jag var förut. Tror jag. Inte helt säker. Men vi tar och gräver oss igenom här först. Är det något speciellt här? Något speciellt? Nej. Flint, det har vi inte plats med. Och vi måste baka då. Ja, vi behöver... Alltså, de grejerna jag behöver från de här kistorna, det har jag antagligen. Och jag kan slänga ut lite vagnar om det skulle vara så. Jag behöver egentligen lite vagnar faktiskt. Är det två såna i varandra? Eller varför? Varför går det så jävla knepigt i vägarna? Här är det som att... Som, det fortsätter liksom här. En helt annan under. Fast inte riktigt under. Bara lite under typ. Där var en creeper så här. Den fick jag inte plats med. Har jag tagit en stack? Okej, då byter vi ut en vagn till det. Det är inte en ny stack. Där fanns ingenting. Ta skynda oss lite nu. Där finns en creeper. Hej creeper. Du vill inte gå på spåret, nej. Okej. Vill du gå på spåret nu? Nej. What? Är de verkligen så här? Alltså, vill verkligen inte. Alltså så mycket att de... Wow, mer creepers. Där borta var någonting annat också. Men du vill inte gå hit, nej. Varför skulle du vilja gå hit? Du spår här. Jag trodde verkligen att den skulle sprängas där. Det lät så högt. Okej, sista creeper. Men fan, vi kan ta den i vanlig fall. Orka. Enderman behövs inte. Jo! Enderman kan inte ta mig här. Lika bra för enderperson. Ja, han hade ingen. Okej. Okay. Oj, det här var det mörkt. Hitut finns en till vagn. Nej. Nu tar jag inte spåren igen. Kom igen, kom igen, kom igen, kom igen, kom igen. Tryck mig fram. Det här stället var större än vad jag trodde. Jag trodde definitivt jag skulle hinna med det här. Under ett helt avsnitt. Okej, vi får bli att booma av överdelen här. Och kolla in här ställena. Där finns ingenting. Finns ingenting. Här borta. Guld! Det är bra. Tackar. Skitbra. Och det var ingenting. Då drar vi hit igen. Vi tar med oss spåren. Och ännu mer spår. Här är vi två vägar. Vi kan ta de här spåren också. Okej, så hit. Guld. Härligt. Här uppe ser det ut att vara utforskad med redan. Japp. Okej.
Så här nere fanns det tydligen en fortsättning och det fanns guld där. Vilket jag är väldigt sugen på att ha mina, ta mina händer på. Det känns konstigt, det var lite tur. Oh well, nästa håll. Här är världens mest overflowing ställe som existerar. Ser inte ut som det finns något speciellt där borta. Här borta finns ännu mindre speciella grejer. Inte riktigt någonting. Jag undrar de som liksom grävde det här stället liksom. Vad var de ute efter när de grävde detta stället? Var de ute efter diamant? Det här tänkte jag väldigt för länge för att känna att det var nödvändigt. Är det villagers som har grävt det här stället? Det måste ju vara villagers. Jag spinnar igen. Det är inte alls mycket monster. Alltså det är nästan inte ingenting. Jag kan ju gå igenom. Jag vet att jag har på easy. Eller jag tror jag har på easy. Men åh guld. Men ändå. Det är alltså nästan. Nästan in till ingenting. Nu låter det faktiskt jävligt äckligt men. Nope, ingenting. Kom igen någon annanstans. Okej, okay, så jag måste tyvärr ta avslut här. Men nästa gång så kommer jag ta och försöka hitta hem istället. Jag kanske utforskar lite mer av grottan och faktiskt sen försöka hitta hem. För nu börjar jag bli helt lost här. Här är lavahav och det ser ut som att jag inte var på andra sidan. Oh, är det här? Oh, det är det här lava, vet du. Det här fortsätter också. Alltså det är fruktansvärt stort där. Jag kanske fick ett av de större eller någonting. För det här är sjukt stort. Och det fortsätter här, eller? Måste bara kolla. Jag är för nyfiken. Ingen jävla cliffhanger här sen. Ja, det fortsätter. Fast inte så jävla långt. Så det var onödigt ändå. Det var en bad. Här är också slut. Okej, okay, men ja. Jag tar och avslutar här. Och då kommer vi fortsätta in ännu värre in och försöka komma ut så. Så tack så mycket för att ni har kollat och jag hoppas ni tyckte om avsnittet, så hörs vi nästa gång. Ha det så bra. Hej då. Här kommer tre kommentarer från förra gången. Jag föredrar byggavsnitt, men ett avsnitt i gruvor lite då och då har jag inget emot. Lite variation ibland ger lite mer spice till serien. Det är lite detta jag tänkte på också. För förr i tiden, på första säsongen, så var det oftast de här äventyrsavsnitten som gjorde bäst från sig. Eller som folk verkligen ville se liksom. Och då fick jag väldigt lite byggande gjort. Jag bara gick ut på så här byggjakt här tiden. Men i säsong 2 har det blivit lite mer, vad ska man säga, lite mer struktur på byggandet, så att det kanske har blivit lite mer intressant, fast ändå liksom jag vill ändå ha liksom äventyr och bygg så sätt liksom lite av båda, så att det blir lite spicy så sätt. Använd inte den där bakgrundsmusiken som du hade i gruvan. Jag tyckte den musiken lät jävligt bra, men jag håller med om att den inte riktigt passar som gruvmusik, alltså den får en mer att känna en bra, inte att det ska vara skrämmande eller så här någonting. Så jag har testat en annan låt i det här avsnittet. Så du får se vad du tycker om den. Har du märkt en sak? Varje gång Stamset håller på att ramla ner lava, så gör han det där jäkla ljudet. Vilket ljud? Vilket ljud du menar? Menar du det här ljudet? Eller menar du liksom ljudet? Eller menar du ljudet? Eller du kanske menar ljudet? Jag vet faktiskt inte vilket du menar av de
4. Det var alla kommentarer för den här. Ha det så bra. Hej då.